välkommen till min nya YouTube-film. Den här gången ska det handla lite mer om matlagning, ingen smink. Det är min hemliga hobby. För ni som inte vet om och ni som inte känner mig så älskar jag att laga mat. Inte så att jag älskar att göra vanlig mat utan jag gillar ju att testa lite olika konstiga maträtter. Och nu tänkte jag faktiskt visa er vietnamesiska vårrullar. Jag har lite svårt med uttalet där, men bara man kan göra dem så de blir goda så är det ju bra. Det är det viktiga än uttalet. Så idag kommer ni få se när jag gör de där rullarna och de är vegetariska. Plus så kan det komma en liten recept på julgodis. Jag ska göra lite lakritskola med flingsalt på. Det är jätteenkla recept och jag visar er steg för steg hur man gör. Så jag hoppas ni kan följa med. Men bara innan jag börjar så tänkte jag bara berätta att ni som inte känner mig och ni som inte har följt mig på Facebook eller Instagram eller på några sociala medier, läst tidningarna, så har jag nämligen råkat ut för en skada för 1,5 år sedan i ryggen. Och jag har varit sjukskriven sedan dess och jag är det fortfarande idag. Jag har jätteproblem att sitta och stå, så att jag har typ ont hela tiden i ryggen. Men det bästa för mig är att stå, så idag står jag på den här videon. Och de andra filmerna som kommer komma upp så kanske jag halvligger, sitter eller sådär. Men jag ska försöka att klippa ihop det så att det ser i alla fall ut som att jag är engagerad, så jag inte bara ligger ner som en sill. För det är så ungefär mina dagar ser ut. Då kör vi! Jag börjar med att strimla väldigt smått gurka, paprika, purjolök, morötter och avokado. Jag hoppas jag inte glömt någonting. Och jag sitter här på sidan om. Till såsen behöver du 2 matskedar japansk soja, 1 matsked risvinäger. Det är inte så gott egentligen om man tänker, men till såsen blir det riktigt bra. Så det är en liten tips till er. Så behöver ni sambal. Sen behöver ni vitlök och chili. Och sen kan ni avsluta med lite socker i såsen. Rör om. När du börjar med din vårrulle så tar du upp ett rispapper, lägger den i varmt vatten. Jag låter den ligga där ungefär några sekunder. Sen tar jag upp den. Efter det så är det glasnudlar och lite koriander. Det är ganska gott till. Sen tar du på fyllningen som du vill ha. Och ni vet ju min. Sen är de bara att slå in som ett litet paket och lägga dem på sidan. Försök att inte lägga dem så nära varandra eftersom de är lite kladdiga. Såsen och rullarna är färdiggjorda så är det bara att doppa och äta. Hoppas det smakar!
tänkte jag komma med lite jultips. Jag älskar ju lakrits. Kanske många som gillar det. Och alla uttalar olika. Lakrits. Eller ja, jag vet inte. Ja, men hur som helst. Så till denna lakritskola behöver du 2 deciliter grädde, 2 deciliter sirap, 2 deciliter socker och 1 deciliter turkisk peppar som du använder en mortel för att krossa. Du blandar alla ingredienser ner i en kastrull. Du kokar den. Jag kokar min i 40 minuter ungefär så att värmen hann stiga upp till 125 grader. Den blev lite mjuk, men den blev väldigt smarrig och perfekt för tänderna. Du behöver inte vara rädd att tappa tänderna. Efter jag har kokat kolan så har jag på lite flingsalt och sen låter den kallna. Lakritskola. Och den här är riktigt enkel och riktigt god. Så nu kör vi. Jag hoppas den här videon var rolig för er. Den var väldigt rolig att göra. Och jag hoppas att ni inte tycker att ljudet och bilden är allt för hemskt. Jag har jätteproblem med mitt ljud och min bild. Men jag ska testa några nya mickar och se vilken jag ska köpa. Plus att jag funderar på att köpa en ny kamera eller ändra inställningen på den här. Jag har ingen aning. Eller köpa kanske kanske någon studielampa eller någonting. Och om ni hör att det sprakar, det är det här ljuset som sprakar. Det heter Woodwick och de låter som att det är en liten brasa här i rummet. Jag tycker det är jättemysigt, speciellt nu kring jul. Så det är ett litet tips för de som vill ha lite myskänsla och speciellt om de är hemma mycket själv. Och som sagt, ge mig massvis med tips nu här nere så syns vi. Tack så mycket! Jag har ett larm ifall att jag blir dålig och det är inte så många, kanske 23-åringar som har sånt här och det är inte kul. Men det här har hjälpt mig jättemycket när jag har varit jättedålig. Jag har haft hemtjänst förut, typ 7 eller 5-6 gånger per dag. Men nu har jag sagt upp hemtjänsten för att försöka klara mig själv. Och så hjälper med min familj och sambo mig och mina kompisar. Utan dem hade det kanske inte gått, men som sagt. Jag kommer berätta också i en annan film om hur det är att ha hemtjänst och vara så ung. Och hur det är att inte klara av att ta hand om sig själv. Men som sagt, det är så mycket jag har så mycket filmer som jag vill komma ut med. Men ni får samtidigt tipsa mig om ni vill veta något speciellt. Så.